Good evening, guys. Earlier today, it wasn't any snow at all. But wait till you see this. It's gonna show you how much snow there is right now. It's ridiculous. Look at this. From you saw, it's a lot of snow. And what do I think of snow? I hate it. But yeah, it's fine. But I was happy when this was gone. But yeah, it's back. But I'm just gonna go to bed now. And I will continue film another day this week. So good night for now, and I see you very soon. Good morning, guys. It's 7 a.m. in the morning on Saturday. And I just want to start to tell you that thank you so much for 55 subscribers. Can't believe we are so many already. But I really appreciate it. And thank you so much for watching my videos and subscribing and yeah, everything. It means so much to me, and you guys are the reason why I still do this, because I love to make videos for you. And yeah, thank you so much. Today, me and my brother are going to a Christmas concert, and it's gonna be really fun, and I'm gonna take you guys with me. So yeah, I'll see you guys a little later today. So toodaloo. Hey guys, I'm just gonna leave into town to meet up with my brother, and this is tonight's outfit. It's a black body and a high-waisted skirt. It's white and black, and some tights and black shoes, boots. And this is from H&M. This is from H&M. And the shoes are from Din School. And the scarf is from Lindex. And the jacket is from Stadium. Bought it last year. And the bag is from Ullared, som jag said in the other video. And I only wearing mascara tonight because it's raining outside, but yeah, let's go. Vi kan där till Crystal. Vi vill se.
att jag har varit med honom. Och därför så håller jag en halvlek avstånd från. Next are the Backstreet Boys. Blue is Christmas light. Med kung John Ludvig. Kan John Ludvig att svara? Nej. Tror ni på tomten? Ja! Ska vi göra ett försök till? Tror ni på tomten? Ja! Det här blir bra. Det blir bra. Det mesta är en hopplös romantiker när det gäller Christmas carols och julmusik. Och med det sagt så skulle jag kunna öppna och önska er god jul på det här sättet. A mirror of sight. Have yourself. Ja! Exakt så. Och jag har förberett det.
Nu är det ju väldigt mörkt på dig där borta, min vän. Jag sitter väldigt bra här. Men jag känner mig lite grann som den där chokladbiten med körsbär som ingen vill ha. Ifrån det undre lagret också. Men jag skulle vilja ha det här borta. Okej, okay. Jag kommer direkt. Ge farbror en liten applåd, hörni. Och förberett det här. Okej. Okay. Ja, går det bra för farbror? Ja. Så. Det finns en fantastisk duett, en klassiker, mellan Bing Crosby, yes, och David Bowie. Naturligtvis. Ja. Ja. Och jag tänker att du är, du blir då Bing. Du tänker då liksom? Nej, men jag tänker att er ålder ligger lite närmare. Det går inget bra idag. Nej, det går inget bra. Ska du ha den röda eller vita? Jag tar den röda. Jag kan vara bil. Ja. Ska vi köra med B då? Det behövs lite pondus för det nämligen. Bing. Let's do it. They told me ba-ra-ba-ba-ba and you all came to see ba-ra-ba-ba-ba. Do you remember me? I sat upon your knees. I wrote that wars would never stop. Say hello to friends you know, everyone you meet. Oh my God, hello me. Tusen boxerbara i vissa familjer. Stjärna där på himlen, se inte på mig, jag faller i sömn. Alltså man tänker, gud. Det kunde gå till. Ja, men det gick bra. Det gick bra, ja. Ut kom lilla Irma. Oh, som inte tycker om mig. Nej, det är faktiskt så. Hon är väldigt positiv och social, men har lite svårt på mig. Det är inga julklappar inte. Nej, men hörru, du sjöng en låt då, ja, som också är en av de mest önskade på Christmas Night. Och en låt som betyder väldigt mycket för dig. Ja. Och det är lite lustigt med den här låten, för jag sjöng ju den då varje kväll. Och Irma låg i magen och lyssnade. Och jag hade hört att spädbarn kan känna igen sånger som de har hört i magen. Så jag testade det precis när hon hade kommit ut och de tog henne från mitt bröst för att väga och mäta. Så började hon skrika och då gick jag fram till henne och så sjöng jag den här låten. Och då tystnade hon. Men om du sjunger det nu så kanske jag tystnar också. Ja, den här låten den betyder som sagt väldigt mycket för mig. Och jag hoppas att oavsett vad ni än tror på, att ni kanske kan finna lite styrka i den här texten. Det är Py Bäckman som har skrivit en ny tolkning av en av våra. Ja, är ni nervösa? Ja, lite. Ja, det vet man aldrig vad som händer i den här lilla hörnan.
Känner ni igen konceptet? Pianist, artister, söndag kväll. Eller är det lördag idag? Fångarna på fortet, tänker ni? Nu är det så här att det här är en julkonsert. Men visst vore det fantastiskt att få höra artisternas egna alster. Vad säger ni? Ja! Ett litet smakprov kanske. Ja, men jag har en grej direkt där med, som jag gärna vill fråga om. Är det min tur direkt? Ja, jag har det. Det är ju så här, och det kanske inte ni vet i publiken, men du har ju skrivit en massa andra låt, alltså till andra artister också. Jag tänker framförallt på en låt som du skrev när prinsessan Victoria skulle gifta sig med sin Daniel. Det här var 2010, men det känns ju som igår. Och telefonen ringde. Det var kul. Nej, men nästan. Och på andra sidan av linjen så var det en ganska nervös man som förklarade att han ville ha en låt för att förklara sin kärlek till sin blivande hustru. Och i låten så ville han förklara vad han kände och vad han såg i henne. Och den uppgiften tog jag tillsammans med Jörgen Elofsson. Och låten heter och hette When You Tell the World You're Mine. Det är så häftigt att han blir själv. Det är modig man. Jag fick inte feeling nu. Ska vi ta den ihop? Ja! Vill ni ha det? Ja! Ja! I'm standing by an angel. Tears well up inside. Och vad fint ni kom ihop. Ibland så får vi till att det har ni gjort färdigt. Ja, men det har vi gjort. Vi gick gymnasiet tillsammans i Växjö. I Växjö? Ja, så på hösten. Det är det bara vet. Man brukar se det på mitt hår att jag är smålänning. Tydligt. Det är tydligt. Ja, på att spendera pengar. Ja, det är i alla fall väldigt kul för det är roligt att vara ute med på turné för att man märker att ni känner andra. För så här har ni på hela tiden. Ja. Konstant. Men det är kul. Och det är framförallt väldigt roligt att lära känna er. Vi har ju jobbat inte ihop tidigare och Tommy, du och jag har jobbat ihop. Men Elisa, det här är nytt att jobba med dig. Ja. Så att inför den här turnén så säger jag måste veta mer om henne. Så jag googlade upp dig och fick då upp drottningen utav dansband. Stämmer det? Det var så vi startade i alla fall. 2010 också. Det är ett bra år. Det är ett bra år. Mm. Jag och mina killar, vi gick på gymnasiet och startade ett band. Och så gick en tävling på tv som heter Dansbandskampen. Som vi tyckte verkade spännande. Och det stod även i den här googlingen då att ni vann den. Ja, precis. Ah. Och sen så vann du Let's Dance, och sen så vann du Körslaget, och sen så vann du distriktsvetenskapliga jänkar, och så vinner du platsen. Vad vinner. Riktig vinnare har vi med oss. Ah. Men visst var det så att när man vann Dansbandskampen så fick man det finaste priset ever? Ja, nej men vi fick ju en låt skriven av Lasse Holm. Ja, som ni kanske har dansat till. Den går så här. Det finns kvällar och nätter och annars ska ske aldrig ska ta slut. För det här är bara början. Nu tar jag den. Ska jag titta lite på första raden här? Ja, men jag känner att första raden vill veta hur lång du är, Tommy. Vi går in på den här. Ja, hur lång du så gärna vill veta. 1,92 faktiskt på morgonen och 1,87 efter jag har umgått med alla de här kvällen. Så kan man kanske säga. Ja. Men det är ju faktiskt så att jag har lyckats och dela loge med den här unge herren. Och när vi sitter och piffar så gott igår så... Det är så bra idag! Så sitter jag ofta och nynnar på en låt. Och då tittar Tommy på mig genom spegeln. Sluta med det där! Men nu ska vi se. Den heter Öppna! Ja! Öppna! Min dörr! Där ser du.
Så då är min fråga till dig, hur skriver man ett sådant mästerverk? Jag hade ingen text, men den hade en arbetstitel. Och det var Open Your Heart. 12-15 år senare så kom jag hem och hittade låten och skriver den svenska texten. Som då blir Öppna din dörr. 25 år efter det. Förstår ni hur gamla ni har blivit? Ja. 25 år efter det så är jag med i programmet Så mycket bättre. Och där gör Jill Jonsson en ny version av låten. Och då heter den återigen Open Your Heart. Är det inte läskigt? Va? Stort! Men den har ju kommit hem på något sätt kan man säga. Verkligen. Men då säger jag Tommy, jag vill att du sjunger den. Ja, jag med. Det vill ni också va? Ja! Första gången såg på dig och kände hur du såg på mig. Öppna din dörr. Jag var inte för att jag säger var. Intressant. Inte jag heller. Ni två är lika gamla som mig tillsammans. Inte ens det. Ja. Men nej, åter till tävlingen. Victoria, du är också väldigt fin låt. Som jag blev väldigt, väldigt berörd av. När jag i vintras såg den i Malmö-Svara. Ja, den skulle jag ha vunnit. Och det var inte bara en fantastisk fin låt, utan det var också ett häftigt nummer. Ja, tack. Mm. Lite speciellt, för du fick en massa vatten över dig. Ja. Hur kommer man få en sån idé? Ja, det kan man ju verkligen fråga sig. Jag skrev den här låten och torsdagen, då sitter det bara journalister i publiken och skriver om allt du gör fel. Och då var det ju någon då som hade glömt sätta på varmvattnet. Så det var som att hoppa i ett isvak, ungefär. Och man kan googla upp massa fina bilder på mig när jag står så här. Du tänkte aldrig då att jag hade tagit vatten över huvudet? Nej, det räckte sina sorger. Och så lite skal. Vatten i tre. Are we done? 'Cause I feel like it's not working. Jag har lite surprise i och med att det är kvällskonsert ikväll. Du har övat in Tommys Melodifestival vinnare låt från 89. Det är tufft det här hörni. Nej, men Eurovision tishade på er ikväll. Mycket. Ja, får jag ta mig kallar igen? Ja, det är helt tvättat. Thank you darling. Dansbandsdrottningen hjälper till. Ja, precis. Is it too late for love? Roasted on the open fire. Vad tänker du nu från dig?
Jag tänker så här att det kommer du också få göra en vacker dag. Var glad så länge du var där. Det är så fortfarande lite chock. Hur toppar vi detta? Ja, men svärmorsdrömströjan är ju på. Det är så gammalt. Och för er som sitter lite längre fram. Jag ser inte så nervös ut nu. Men nu kommer den. Är ni beredda? Ljusåken är på, ni. Vi är framme vid ett moment som heter djurpärmen. Och eftersom det är kväll och jag är lite kärleksam så känner jag att du väljer låt. Vad gulligt! Ja, men jag känner att det är en bra kväll. Tycker inte ni det? Jo! För Samuel fixar det så att de är uppvärmda nu så då vill jag ha någon slags allsång. Ja, 16 och en halv minut solo. Bra. Ja, det är bra. Det kan alla i publiken. Absolut. Mr. Bass. Och vi kör inte fortsättningsvis saxofon, tror jag. Nej. Jag tror att du tar klarinett nu istället. Lyssna på Capellis. Mamma bestämmer. Det är så gammalt. Jag kan bara saxofon hela kom. Så. Jättebra. Ja, bra. Hallå. Då kör vi. Får vi veta? Nej. Hallå. Fler i bandet också. Då tänker jag så här att du vevar på bara. Och du är faktiskt med som ska låta bandet om det. Du kan det här. Ja. Om det är någon som får lite feeling i hjärta eller själ så får du väldigt gärna sjunga med. Up my brother and then we are leaving for town and gonna see the music help some they have here in my hometown, Musikhjälpen in Swedish, and it's gonna be a lot of fun. We're gonna Christmas shop a little bit as well, and later on today we are leaving to our mother to bake some Christmas cakes, I think, and eat some food and decorate the Christmas tree. So I hope you will enjoy this for today, and yeah, I'll see you in a little bit when I'm on my way.
brothers' house now. Good evening. I'm back from town and my mom, and it was a horrible weather today. It's just raining and raining and raining, so I couldn't film much today, but I hope you enjoyed the video anyway. And yeah, like and subscribe and click the notification bell so you don't miss any more videos from me. And I will see you again the day before Christmas again. So have a good week and we'll see you again soon. Bye guys, love you all.